där också, de ser inte ut som de är så. Ja, nej, men de vill inte ha socker. Jag vet, jag förstod det där. Jag har försökt en gång. Du har gjort det? Ja, nej, vi gick inte. De har nästan på små tassar, så de står i tassar att de ska sitta bra. Å andra sidan, när det är fint, alltså det är bra att man har täckt på sådana här små kremisar i Sverige, det tycker jag ju. Men ibland beror det inte där när man ser vad folk får på sig här, djur. Och då gillar inte täckarna heller, men täckarna måste vara på sig. Ja, om man ska vara ute så här när du är i stallet och så. Ja, precis. Vad fan, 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 v